studion. Ja, du ger mig lyse. Här. Nu har jag. Sakta. Har du stubinen då? Men, Somalia. Magnifikt! Det svarar vi till de där idioterna på andra sidan. Jävlar vad det låter! Jag började få det sitt. Klockan var 22 slut. Ja. Har du hoppas du får det smällar i Amman, Johannes? Men den är ur! Bort! Ja, tänd inte. Låt den ligga där. Oj, oj, nu tog jag kort istället. Ja, jag har handen stå kort. Vad var det? 900 bilder på typ. När vi gjorde bomben. Ja, vi gjorde ja. Så time-naps. Det ser skitkul. Ja. Vi bara, kör på. Nu dör vi. Jävla nice. Jävla perfekt signal. Landet. Jag kommer ju vänta en stund. Så det spelar sig lite. Ja. Jag ska sätta fast den lite bättre. Vet. Åh, men jag måste inte slänga nu. Nu syns vi nästa liv. Jag också, nu är som en helvete. Få inte stubinen på nu bara. Tjena! Ja, det lyste under snön. Aj. Uppåt. Få upp ett träd istället, okej. Close up lighting. Se hur det går till här. Nu bränner mig. Oh. Ja, oh, hej smäll. Den fick vi. Ja, hej då. Jävlar vad det var. Oj. Fröjdens fröjd. Där är han. Fan. Jävla kul. Ja, Lenzi. Har vi listrat nu då? Nu, vatten. Fokus. Ja. Close up. Oh! Danger close. Nej. De går ju för kort. Hur kör vi? Have another one.